minus 16. Ja. En till låg B. Nej. Kommer. Patrik, dog du eller? Ja, min sista. Höga. Farsa igen. Han vinner den med scout. Kolla vad dålig han. Okej. Bak B. Toxic. Men, oh my god, han sitter i vatten. Nej. Öppet, tror jag. Nej, Krille. Jag är så ledsen. Alltså, Krille. Mm. Jag vet inte vart det är. Jag kan inte preja heller. Vill du AK? Nej. Okej. Okay. Vi tar dem. Trickle master. Nej, en dörr. Vad fan! Det är bra content. Varför rushar han fram som en nål? Man tar lite one and connect to close connect. Ja, det gör jag också. Oh, jävlar! Ah, nästan. Fan. Nico. Jag är så vit om jag är inne i ben. Jag suger sån jävla massor. Korta. En sight. Plant. En monster. Monster, monster, monster. Bra killar. Jag kan inte göra någonting så det är upp till er. Hopps. Snyggt. Herro. Ja, verkligen herro. Men det är sin... Aj. Hoppa! UTB, UTB. Jag vet att han var ju korta nej. Också. Alltså han är uppe kort och... Ja. Det där var ju hemskt. Så jävla sexy, Nico. Monster, monster, monster. Nej! Sitter på spel. Nej! Det var så nära. Nice. Jag kan lägga pistol nu. Let's go, let's go. Jaha. Ligger den här uppe. En är länk. Nice, gabbe. Nice. Jävla maskin, alltså. Backa B, då känner jag målvakt. Ja, BBB. Ja, två till. Mycket damage, bra kille. Ja, bra, bra själv. Det är fucking kallt också. Jag kör för 15-15. Nej, nej, vet du det? Vad är fontän? Ja. Ballonger. Ballonger död. Okay. Nice. Nice. Last. Under på side. Yeah. Bra boys. Det där var close alltså. Fan vad härligt boys. Fan vad härligt. Mm.
Vad gör de? Oh, Dynax. Ja, yeah, Dynax. Shit, what a great player. Oh, Dynax. Oh, what the? Oh, shit. Oh, gosh, shit. Oh my god, what a great player. Åh, oh, att jag har axelpikarnas morsa där alltså. Mm, det var snyggt faktiskt. Visst? Bra jobbat, Kristoffer. Fucking entry fight. Oh, pit! Mini-pit. Nej. Nej. Va? Han pushar mid. De pushar hela tiden, det är den där. Är hon kvar eller? Är båda döda? Hallå? Han så. Men what the fuck var det? Han är där. Jag vet ingenting alltså. Dynax CS vs. Nej, jag får det. Det är så dåligt game jag har, alltså det är helt... Men det är okej, man har såna games. Vad jag än gör så är det fel. Flasha mid, Palle. Flasha bara mid. Snälla, kan du flasha mid? Ja, flashar. Jag flashar också. Men alltså... Men alltså, vad är det för med en flash? Nej, ja. Det var så många. Korta! Anna, först. Jag vet inte vart jag är någonstans. Det är kort! Han sitter kvar. Så där. Men de bara ruskar i det, alltså vet själva inte vad de gör. Jag ner med det. Det kommer vara, det kommer vara. Nej, vad snackar du om? Nästa runda, nästa runda! Alltså va? Jag började rota så dog jag. Ja, men jag trodde verkligen, förlåt. Ja. Åh, oh, jag är så fucking bra alltså. Spelar ingen roll, jag har 30 000 ping. Nej! Nej, så jag själv inte. Varför sa ingen wow till mina skott? Det var tre skott, två kills. Jag sa wow. Ja, bra. Som en liten pojke. Nej. Åh! Oh! Mega bet! Du har han! Känner ingen press. Men du har ingen kit. Oh! Ja! Snacks! Let's go! Clutch Master är tillbaka. Det är 2015, gamle. Let's go. Du! Jag var inte kills. Gamle, vart vill du spela? Spela hus. Okej. Men... Åh, fy fan. Alltså. Åh. Fan, alltså. Oh my god, du är tjocker. Hoppa upp igen, kom här. Så för långt ifrån, vänta. Oh! Nästan. Nej, shit! Banan! Får vi den här runda så är det comeback. Ja, den är fortfarande banan. Oh, Dynax! Nej! Dynax! Freedom! Är det comeback nu? Ja. Kan han inte göra, alltså jävla snabbt. Taggad pool. Din AV, vad man ska göra. Taggad pool. Du har bomben. Ja. Det är positivt. Nej, han är så vit också. Let's go. Bitch asshole. Tror ni jag har det? Du får swish 5000 om du vinner av Kevin. Åh! Oh! Nej! Synd. Du blev lite rädd va?